fiender mot en förändring. Ta kanadensisk hockey. Liksom. Där var det ett marknadsinstitut som uppskattade att 2019 så var liksom marknaden kring ungdomsidrott där värd 25 miljarder dollar. Och så, det här var innan pandemin och gjorde den här uppskattningen, men till 2026 trodde de att den skulle vara värd 75 miljarder dollar. Och den marknaden består då i liksom reselag, alltså unga barnlag som reser långt över Kanada och USA för att spela matcher och allt som kommer med det. Alltså researrangörer, hotell, kupparrangörer, allt sånt där. Och där bygger du upp en jätteindustri med människor som tjänar jättemycket pengar på att du har den här tidigare specialiseringen. För tar du bort den tidigare specialiseringen kommer det bli svårt för mig att förklara för dig varför du ska ta dina barn till Köpenhamn och spela fotboll när de är 9 år. För att de ska få bra motstånd. Så de kommer hela tiden jobba mot att vi bromsar det här. Och det är ju en ekonomiskt jättestark fiende. Plus att den också infiltrerat svenska organisationer. Jag har liksom de senaste åren bland annat pekat på liksom hur personer högt upp inom Svenska ishockeyförbundet också driver privat träning vid sidan av. Vi ser också hur liksom klubbtränare tar extra betalt för att bedriva privat träning vid sidan av. Kommer de liksom vara beredda att avsäga sig de här inkomsterna och den status det ger dem som tränare när de liksom ofta framställs som liksom, det här är bästa skillscoachen i Sverige liksom, och så här, och alla har kepsar och varumärken och så här. Kommer de vara beredda att ge upp både den statusen och den inkomsten för liksom svensk ishockey eller svensk fotbolls bästa? Det är inte helt lätt heller, tror jag, som människa. Det är jättesvåra ämnen allt det här. Vi såg ju landslaget tidigare. Du krönikerade ju bra om det. Stockholm jämfört med resten av Sverige. Och man tycker att vi är för 08 fokuserade i alla fotbollsprogram och poddar. Men nu är det ju faktiskt så att ganska många kommer från Stockholm, eller fostrade i Stockholmsområdet. 8 av 11 nu senast mot Estland i startelvan då, och över 55% i truppen. Vad är slutsatsen? Ja, det är kul, för nu är jag från Stockholm också, så nu kommer ju alla ut i landet tycka att vi är ännu mer Stockholmsfixerade, och det är vi också. Ska vi ha skit för. Men nu får vi trots allt dröja kvar där en liten stund, för att nu pratar vi om att Stockholm håller på att ta över svensk herrlandslagsfotboll. Och den förklaringen jag ofta hört genom åren är liksom att så här, ja, men när konstgräset kom, det var liksom då Stockholms fotboll blev bättre. Då började barnen spela mycket mer fotboll, då började det bli mer spontan fotboll, men också då att vi fick mer professionella träningar, det blev liksom mycket bättre och sådär. Jag har inte hittat några belägg för att det är så, men man kan ju ändå ha med sig att det kan vara en parameter. Vi behöver inte avfärda den helt. Men det man ser samtidigt är ju att vi ser en rörelse på samma sätt i kanadensk ishockey och, som vi varit inne på, även i brittisk fotboll. Att liksom fler och fler av elitidrottarna kommer från liksom de större städerna och från ganska rigorösa liksom ekonomiska ungdomsidrottssatsningar som kräver då ett ganska stort eget kapital från din familj. Liksom. Alltså fler och fler. Det finns en beskrivning i boken att idrotten flyttat från att vara arbetarklassens idrott till att bli överklassens idrott. Mm. Det finns en risk att vi är på väg mot ett system där överklassen då har liksom betalat bort all konkurrens i drömmen om att få fram sina barn till elitidrottare. Och det handlar om, alltså det systemet enkelt förklarat är den här utslagningspyramiden då, där vi liksom, om vi utvärderar kontinuerligt vart spelarna ligger till efter vart de befinner sig just nu och tror att det säger någonting om vart de kommer vara när de blir bäst, då kommer vi tvinga fram hela tiden en tidigare specialisering, en tidigare satsning som kommer kräva enormt stora resurser, som kommer göra att bara de rikaste har råd att vara med i det här racet mot och bli A-landslagsspelare. Och jag säger inte att det är det som har hänt i Sverige, men det går liksom inte att avfärda att det kan vara en förklaring, eftersom vi ser att det är samma rörelse internationellt också. Så liksom att stockholmare helt plötsligt tar över A-landslaget, ja, kanske har det liksom med socioekonomiska förhållanden att göra. Det kan du också ha. En som du nämner, spontaniteten inom idrotten, det man kanske mest kommer ihåg själv som det bästa från barndomen, att man tog en boll och så gick man till närmsta plätt. Det behövde inte vara en plan. Det fick gärna finnas mål, men det kunde vara två vattenflaskor eller tröjor eller vad det nu var. Badojer. Ja, vad som helst egentligen. Mm. Två stenar om det var riktigt illa ställt. Det börjar försvinna, eller du pekar på mönster som gör att vi ser att den är väldigt viktig, den spontana fotbollen bland annat, eller spontana idrotten, och ersätts av för mycket tydlig träning. Ja, och du frågade tidigare om hur det ser ut i Brasilien och Argentina liksom, med talangfostran och det där. Ja, det är extremt mycket spontan fotboll. Titta på Frankrike som har liksom ett extremt rigoröst uppbyggt talangsystem med Claire Fontaine och alltihop. Men varifrån kommer talangerna från början? Jo, men de kommer från Paris, liksom, utanförskapsområden. Mm. Varför det? Ja, för att det är extremt mycket spontanfotboll. Så liksom spontanidrotten är ju
extremt gynnsam på många olika lärande sätt också, som jag visar i boken. Jag tänker att den är socialt, att hur du skapar dig vänner. Jag tänker för folkhälsan, att bara vara ute och röra sig i friska luften liksom. Ja, men den är helt avgörande på alla sätt och vis, och dessutom gynnsamt utvecklingsmässigt, och det mest resurseffektiva sättet du kan utbilda idrottstalanger på. Det är gratis, det krävs ingenting. Det krävs inga ledare, det krävs inga material. Som du säger, det krävs en boll. En gång i tiden så pratade man om liksom, de här slumområdena där man rullar ihop liksom ett tidningspapper och gjorde en fotboll av det. Det funkade också. Det har kommit jättestora världsstjärnor utifrån den typen av fostran. Men det ser vi att det försvinner. Jag vet inte hur många gånger de senaste åren jag har hört liksom hockeyledare så att det är inga barn som lirar landhockey på gatan längre, och fotbollsspelare, ja, men det är, eller fotbollsföräldrar framförallt, ja, men de sitter bara, det är skärmarnas fel liksom. De har fångat våra barn. Men det jag visar i boken är ju att organiseringen av idrotten sannolikt bär en stor skuld för att barn inte spontanidrottar längre. För vi ser att idag så de som faktiskt idrottar, de rör på sig mer än någonsin i barndom. De som inte idrottar, de rör inte på sig alls. Så på något sätt så har vi liksom flyttat in alla idrottsintresserade i idrottsrörelsen, organiserar det och sysselsätter dem hela tiden så att de inte har tid och möjlighet eller till slut vilja att spontanidrotta. Alltså det kan man kalla det någon form av curling egentligen, för att istället för att de själva får upptäcka och liksom bli lite modiga i sin sociala kompetens och hitta nya kompisar, så tvingar vi in dem i ett system lite så att, ja, men vi så det är så här vi måste träna. Ja, dels det, och så försöker vi också ha god vilja. Vi måste liksom aktivera. Jag har också barn liksom, mitt äldsta är 7 år. Min instinkt är också att han måste ju röra på sig. Ja, men hur gör jag då? Så här, ja, men finns det någon idrottsförening i närheten som kan röra på honom? Liksom? Istället för att så här, möjliggöra för honom och sätta sig själv i rörelse, hitta sätt som han tycker om och på så sätt liksom, både lära sig hur han ska spontanidrotta men också hitta vad han vill syssla med. Liksom. Så vi har liksom byggt bort spontanidrotten och sen har vi skylt på skärmarna. Och på sikt så är det här liksom katastrofala konsekvenser, inte bara svensk idrott utan för hela svenska samhället. Alltså de sjukvårdskostnader vi kommer att dra på oss nu med liksom en stillasittande generation barn kommer att bli liksom en samhällskris som vi kommer få jobba med hur många år som helst. Så kan det ju absolut bli. Vi har pratat om det här med så mycket som möjligt, så länge som möjligt, så många som möjligt. Hur... På så gynnsamt sätt som möjligt. Tack. Jag orkar inte säga allt. Nej, jag har lagt till den. Du är bättre på att prata än vad jag är. Ja, tack, ja, det är därför min röst håller på att försvinna. Det här med att dela in barn och ungdomar. Jag själv är ungdomstränare, tycker det är fantastiskt kul att se dem. Och som jag har sagt till alla, inklusive alla tränare, föräldrar, är att så här, mitt mål är att de här ska gå på varandras studentmottagningar. Då har jag någonstans lyckats. Sen om det är någon som råkar bli bra på fotboll, skitkul. Och jag ser redan nu att det finns de som ligger långt fram i en utvecklingskurva på planen, att de har både teknik och spelsinne och tillslag för att så här, kan absolut bli bra, men det vet man ju inte. Man själv har ju spelat med folk som var otroligt duktiga, mött folk som var otroligt duktiga. Behövde inte betyda att det blev någon fotbollsspelare av dem i slutändan ändå. Men liksom, vad är det absolut viktigaste, om det på något konkret sätt går att förklara hur vi ska få fram talang? Ja, det så vill jag lägga till i din målbild att du ska utbilda alla dina spelare så bra som möjligt. Det tycker jag liksom också ska ingå. Du ska absolut vilja att alla ska gå på varandra studentmottagningar. Det är en superbra ambition och den applåderar jag alla dagar i veckan. Men du ska också se till så att alla de blir så bra på fotboll som de vill bli. Den ambitionen måste man ju ha in sig. Ja, men absolut. Och det är en självklarhet ju med att de alltså, är på fotbollsträningar 2 gånger i veckan och spelar någon match. Det är bara så man får med sig det så att man verkligen trycker på det också. Att men för mig är det också, alltså, det är väldigt viktigt socialt tycker jag. Och det kan folk tycka att det är helt galet. Men det är ju, det är därför de ska vara kompisar liksom. Ja, och det är ju helt avgörande för att någon ska bli bra också. Ja. Att du skapar sociala relationer som hjälper dem framåt. Alltså, det finns tennisexempel i boken som visar liksom betydelsen av att ha även en bred topp liksom. Så det är superviktigt. Men det är liksom som mitt budskap så om du liksom, man får dela upp efter olika åldrar och sådär. Men i grunden handlar det om att sätta upp så få hinder som möjligt för att ett barn ska bli bra på fotboll. Och så fort du, ja men nu ska vi dela in den här gruppen efter ambitionsnivå. Oj, ja men eventuella hinder här då. Ja men det dyker upp hinder då. Liksom. Hur kommer barnen reagera? Kommer det vara gynnsamt? Är det ens bra träningsmässigt och så vidare? Så att hela tiden de här hindren ska man försöka ta bort. Så här. Hur ska jag på så enkelt sätt se till så att de här barnen tränar så mycket fotboll som möjligt? Och inte bara fotboll utan rör på sig så mycket som möjligt. Då är det ju en bra bit på vägen. Och det upplever jag också när man pratar om den här att det är kris, vi får inte några ideella ledare längre.
Min bild är också att dels att... Det har väl aldrig funnits mycket ideella ledare. Nej, men jag tror det finns det, men vi har skapat ett ideal dels att vi föredrar professionella tränare, där vi värderar en 19-åring som gått 3 fotbollskurser högre än en 46-årig idrottslärare liksom, som inte gått någon fotbollskurs. Men han kan ju fotboll, då får han träna fotbollslaget, och du kan ju fylla vattenflaskorna liksom, i bästa fall. Men han kanske är mycket bättre liksom, dels på att få upp den sociala gruppen, motivera, pedagogiskt kanske säkert. Kanske erfarenhet av bättre. Att prata med barn, möjligtvis ha barn själv också. Ja, kanske bättre konsekvenstänk. Man 19-åringar och så vidare. Så det måste vi bygga om idealet för att skapa dem. Men sen så handlar det också, tror jag, om att förstå som idrottsledare och framförallt som förälder också att det här kraven på ledarna när barnen är små är inte så jäkla höga. Du behöver inte lära en 7-åring att slå en perfekt bredsida. Det kanske till och med inte är utvecklingsmässigt gynnsamt om du förklarar precis hur en 7-åring ska slå en bra bredsida. Det finns också i boken. Men ambitionen ska vara att... Han ska lära sig att slå en så bra bredsida som möjligt. Men hur det går till, där kanske du spelar mycket mindre roll än vad du egentligen tror. Förmodligen. Alltså, allt talar för det. Ja, men man kan ju märka det själv ibland där man styr för mycket. Att så här, men, gång 5 vi gör den här övningen, då börjar ju poletten trilla ner. Ska jag bara då stå och vara helt tyst? Och kanske inte det heller, men man tänker ju på hur man uttrycker sig. Och liksom, man vill ju egentligen bara deras bästa, men ibland vill man det kanske lite för mycket. Ja, och kanske att det blir lite för uppstyrt. Dels så, nu ska det inte bli anekdotisk bevisföring, men som jag minns min idrottsfostran, så såg jag ofta övningarna som liksom något slags straff i väntan på att spela 2 mål på slutet. Exakt. Där borde man verkligen fundera över hur gynnsamma är de där övningarna jämfört med att spela 2 mål. För det jag tycker är spännande också är, om vi tar beachvolley-killarna som vann OS-guld nu. Mm. Vi följer dem på nära håll hela våren och pratar jättemycket med deras tränare. Och deras filosofi, som jag tycker är väldigt intressant, det är liksom att de försöker hela tiden lägga in det de vill öva på i matchmoment. Så de träningar vi såg med dem, de spelade bara match. Mm. Varje träningsspelare match, det var allt de gjorde. Vi såg andra som värmde upp bakom OS-arenan där, som var liksom, de ställde upp bord och så stod en ledare på bordet som liksom skickade över bollar, och så fick de vänta en och en på att smasha in dem, för de skulle bara träna på smash liksom. Svenska laget skulle träna smasher, absolut, men då har de matchmoment, de räknar poäng och alltihop. Och så bygger de in så att dels kan du få extra poäng om du gör det som tränarna är ute efter att du ska träna på. Ja, men vi ska liksom smasha, vi ska avgöra på andra touchen liksom. Så här, ja, men då får du dubbla poäng i det här matchmomentet liksom. Helt plötsligt bygger man in så att spelarna dras till att träna det de är ute efter, men de gör det i ett matchsammanhang hela tiden, som sannolikt ute efter liksom forskning på lärande och så vidare är mycket mer gynnsamt än om du isolerar det enskilda tekniska momentet och tar ut det ur det tävlingssammanhanget där det sen ska utföras. För dels tänker jag att alltså, dels får de ju träna som det kommer vara på match, oavsett om de är 8 år eller 16 år. Ja. De får ju dessutom motstånd istället för att dribbla förbi koner. Det kan ju också vara nyttigt att liksom komma igång lite, men man får testa det 10 gånger i matchsituationer. Det är ju så det kommer appliceras sen också. Ja, och då kommer det lättare för din hjärna att liksom ha med dig din kunskap och minnas den. Det går sannolikt snabbare in i ryggmärg då. Alltså den här ryggmärgsgrejen som man brukar prata om. Det sker per automatik och så vidare. Så att kraven vi ställer på ungdomsledare behöver nog inte vara så jäkla höga, tror jag, utifrån liksom forskningsläget. Om vi pratar barn i väldigt ung ålder, där vi redan nu börjar liksom ha ambitioner på, väldigt stora ambitioner för våra tränare. Utan se till att barnen spelar jättemycket fotboll, se till att de älskar att spela fotboll. Då kommer de utveckla sig själva. Ditt jobb är liksom att motivera, hjälpa till, självklart styra till viss del såklart, men om du hämmar deras kreativa frihet, dels kommer du sannolikt hämma deras motivation, för den handlar mycket om självbestämmande, ser man enligt forskningsläget. Och sen så sannolikt så kommer det också hämma deras utveckling om det blir för styrt. Finns det inte ett bra läge, för det tänker jag också lite att så här, det är en disciplingrej också. Vissa saker behöver man lära sig, lite som att man pratar inte på lektionerna i skolan, och det kanske man gör ändå, men det är saker man får lära sig att så här, nu gör vi det här, och det vi alltså, hur ska man förklara? Ja, men, lite också tydlighet och regler och sånt. Att det blir lite systematiskt på något sätt. För att jag tänker att bara släppa en boll och göra din grej, det kommer ju inte funka på lång sikt. Nej, sen kan det vara bra ibland i vissa situationer att de får nyttja sin kreativitet själva. Ja, som tur är inom idrott finns ju regler redan. Så det är ganska bestämt vad de ska göra på planen och inte, så att säga. Så de kan man ju förhålla sig till såklart. Nej, men det är klart att du inte ska släppa barn. Du ska ju vara där. Du ska ju styra. Du ska ju se till så att alla trivs, att det är en gynnsam verksamhet. Men om det är liksom... Om du har ett 8-åringslag där liksom, och så har du 4 superambitiösa och så är det 4 som bara vill stå och jula. Då är det ganska lätt för dig så här, men nu ska vi göra ett ambitionslag då. Vi tar med de här 4 och så tar de här 4 från det här laget och så gör vi ett ambitionslag här.
risken är ju då att du förlorar de fyra som bara är där för att jula, för de kanske bara är där för att deras polare är där mm. som älskar att spela fotboll. Och risken är då att du tappar dina största talanger, för de kan lika gärna vara där, de som älskar att jula, som de som just nu älskar att spela fotboll. Det finns ingenting som säger att liksom, det ena eller andra gruppen är ensam. Och du har ju helt plötsligt skapat en verksamhet som kanske snarare är till för dig än för barnen. För det är du som tycker att det är mycket lättare att bedriva den här verksamheten om alla är ambitiösa, står i kö och lyssnar på vad du säger och du upplever att det blir bättre då och så vidare. Så då är det helt plötsligt ditt lag och då har du inte utgått från barnen, där liksom de som jular egentligen borde ha lika stor rätt till verksamheten som mm. de som. Sen samtidigt ska inte de hämmas, de som är duktiga liksom. Men det borde finnas smartare sätt att hålla ihop där. Och det finns ett exempel i boken på ett jättelyckat elitlag från Norge där du liksom kan bygga in, återigen utifrån beachvolley-grejen då, liksom, kan du bygga in aspekter i träningen och spelet som liksom ändå gör att de här får jättemycket motivation, men att de som jular ändå får vara med. Liksom. Om du kanske, ah, men nu ska vi gå in med övning, okej, vill ni hellre jula? Ja, men jula några minuter då. Och så börjar vi sätta igång och så kommer ni sen när ni är sugna. Liksom. Alltså, man, jag tror man måste bli lite smartare. Som jag upplever det nu så organiserar vi i de sämsta fall idrotten efter liksom vuxnas för, alltså våra tankar, hur vi tänker att idrott ska gå till och också hur det blir lättare för oss som ledare att bedriva vad vi tycker då är en mer gynnsam utveckling. För att alla lyssnar. Ja, för att alla lyssnar. Det är klart, om du samlar de barnen som är intresserade och är tyst, det är samma skola, men där skulle vi aldrig göra så. Du skulle ju aldrig i första klass, men här är vi klassrummet för, här är ambitionsklassrummet där alla barn tycker om att sitta i skolan och de sitter tysta vid sina bänkar. Är det inte som i privatskolor då? Ja, men kanske, det börjar ju bli. Och det finns ju liksom även beskrivning av liksom parallellerna i boken, att det går kanske att applicera lite samma liksom tankar kring vart utvecklingen är på väg även på liksom skolverksamhet och annan typ av det. Tidiga betyg som ett svar på våra elever lär sig så dåligt. Ja, men vi måste ha tidiga betyg. Så här, ja, men hur skulle det utveckla deras lärande? Det har ju inget med lärande att göra. Det har ju bara liksom, apropå att vilja ha tidiga resultat och så vidare. Tidiga resultat har inget med lärande att göra. Det har ju bara liksom någon slags bild av vart du råkar befinna dig just nu. Men allt, alltså, och allt det här med julande barn, jag fattar att det är skitjobbigt om alla barn inte lyssnar och sådär, men du måste också tänka att dels din roll är att vara där för barnen, men också din roll är att hålla talangtratten så bred som möjligt för svensk idrotts skull. Det är jätteviktigt liksom. Så fort du smalar av den så är risken att förlora vår bästa talang. Jag vill att de ska ha kul tillsammans och sen ibland får man leka, ibland får man lyssna. Ja, och de som lyssnar kan ju också ha jättestor nytta av de som leker. Alltså, dels få ett perspektiv på sin idrott, kanske inte göra det lika allvarligt, kanske minska prestationsångest som finns gott om exempel på i boken, som är en livsfarligt hot mot talangutveckling. Dels kanske de som leker bidrar med andra saker på planen sen som de lyssnade kanske inte liksom ens hade funderat på. Alltså, du lär ju av varandra. Det är det som är hela poängen med att jag blandar klass i skolan också, att du inte gör ett ambitionsklassrum. Dels att de som är ambitiösa hjälper de som kanske har lite svårt att sitta still genom att sätta en annan ton och så vidare. Men de som är lite svårt att sitta still kanske också liksom gynnar dem. Alltså, det handlar ju om att alla ska vara med. Det är ju anledningen till att jag inte fick sitta bredvid mina kompisar i klassrummet. Ja, det var så. Att du inte var tyst allt här. Det stämmer mycket bra, men så hamnade det här. Då får jag ställa frågor istället. Ja, exakt. Perfekt. Jag och kollega Bank pratade igår om en grej som jag tycker bör bli tydlig, men som jag kan inte leda det i bevis. Det kanske boken kan göra. Det kan vara ett problem för andra branscher. Jag har hört det från musikbranschen att det är för många som är likadana. Jag kan tycka att ibland det kan finnas en risk med akademilag att alla spelare är stöpta i samma form. Och det var ju exemplet Gyökeres vi tog igår, som är fostrad i Aspud Dentellus via BP ute i Europa. Men han ser mer ut som en klassisk centertank än vad han gör som en modern forward, om man säger. Han är inte den mallen, den tennsoldaten som alla andra. Håller du med och förstår du mitt resonemang? Jag förstår vad ni är ute efter. Det här är mer en känsla än att... Ja, precis. Man ska ju passa sig för vad man faktiskt, alltså vad vi vet som är det i boken och vad vi nu tror. Men om man tittar på landslaget idag så är landslaget ser väldigt, väldigt annorlunda ut om vi tittar på våra styrkor mot vad det gjorde förut. Nu har vi liksom spelare som är lika tekniska som de bästa i världen och väldigt offensiva förmågor som är jätteimponerande. Men vi har ju förlorat det vi som var vår största konkurrensfördel tidigare, att vi var väldigt organiserade och att vi hade väldigt, väldigt bra försvarsspelare. Nu känns det ju ibland som vi har svårt att ens få ihop en backlinje. Liksom. Det dyker upp ett nykläckt utlandsproffs. Ja, men nu är det ju Alex Douglas som gjorde det bra i de här matcherna. Ja. Ingen skugga över honom. Nej, men precis. Men det jag tycker som är intressant där är ju att nu bygger ju alla länder i Europa, just om vi pratar om absolut elitklubbarna, de har tätt samarbete, de inspireras av varandra. Det finns resor fram och tillbaka hela tiden, de utbyter erfarenhet och sådär. Och det är jättebra. Och i Sverige så är ju elitklubbarna också jättetätt sammanfogade i det här SEF, där det finns liksom till och med en utvärderingsverksamhet med ett poängsystem som liksom styr vart resurserna ska riktas. Det är ju en helt separat fråga, men det är
man kan ju bara kasta ur sig frågan varför pojklag ska ha ett eget omklädningsrum, hur det hjälper dem utvecklingsmässigt. Men det är en annan fråga. Men risken med det här är ju att vi får ett likartat system där klubbarna fyller en viss mall och att vi i slutändan då också får ganska likartade spelare. Det finns ju många risker med det. Ett är ju att dels alla kanske inte hittar sin roll inom fotbollen, som hade kanske varit en Peter Crouch liksom. Kommer han kunna ta sig igenom ett system där liksom tidig teknisk utveckling kanske premieras? Jag tänker också en sån som Zlatan Ibrahimovic. Nu var han ett speciellt exempel, för han är så vansinnigt bra på fotboll. Mm. Men hade en ny akademi orkat med den typen av karaktär till exempel? Ja, men det kan man ju fråga. Då hade den typen av karaktär orkat med de krav som ställs i en akademi? Det kan man också fråga sig. Hade han ens liksom haft de sociala förutsättningarna för att ens kunna ta sig dit? Men det blir så här anekdotisk bevisföring. Ja, det... men om vi pratar liksom om den här likartade riktningen. Dels så ser vi i Sverige att utifrån det här SEF-utvecklingssystemet som det finns mycket i boken om, så ser vi att klubbarna riskerar då att skapa ganska likartade verksamheter. Men även liksom internationella samarbetet och de liksom modesvängningar som finns i fotbollen som det inte går att blunda för. Det finns en diskussion i Tyskland nu att Pep Guardiola förstörde Tysklands fotboll. För att när han kom in med liksom sin passningsorienterade fotboll till Bayern München, så blev det liksom i landet och så skulle alla börja utveckla den typen av liksom. Och då trattades små... det ner från liksom ungdomslag ner till, ja, säkert ner, pojk och, då blev det liksom, och flicknivå. Exakt, och då känner vi behöver de här små liksom passningsskickliga spelare. Men Tyskland, då börjar de liksom utveckla spanska fotbollsspelare om vi ska dra väldigt breda penseldrag. Och vad talar för att Tyskland ska bli bättre än Spanien på att utveckla spanska spelare? För att det kanske är en anledning till att Spanien spelar på det här sättet. Det kanske inte bara beror på att det var mest gynnsat fotboll. Det kanske finns kulturella anledningar, kanske finns liksom historiska skäl och så vidare till att de spelar på det sättet. Så är det inte bättre för Tyskland då att se till sina egna styrkor? Vad har tysk fotboll gjort bättre? Och det är det man är på väg tillbaka till Tyskland nu och se. Vad är tysk fotboll? Vad är vi bra på? Vi såg Argentina vann VM nu på att de uttalat gick tillbaka till det argentinska sättet. Det fanns en diskussion där också att men vi har blivit för europeiska, vi har liksom tagit för stor inspiration därifrån. Vi i Argentina måste spela som Argentina gör. Det är ganska bra just då. Det kan man ju ändå inspireras av. Och då, vad är liksom Sveriges styrka då? Tittar vi historiskt så är ju inte Sveriges styrka då att ha jättetekniska passningsskickliga inlimitfältare. Vi har haft det absolut, men det är ju inte Sveriges styrka. Sveriges styrka historiskt är ju fysik, organisation, lagsamarbete. Strukturdisciplin på något ja, sätt. Lagarbete, kämpaglöd, allt det här. Och liksom, när vi tittar på Sveriges landslag idag är ju min bild i alla fall att det vi historiskt sett som Sveriges styrkor är absolut inte det vi skulle peka ut som A-landslagets styrkor idag. Där pratar vi istället om liksom individuella, extremt skickliga spelare som ska bryta mönstret. Vi har liksom satt upp vertikala passningar ska slås. Exakt, vi har satt upp en taktik i C-divisionen som handlar om att upp med bollen till våra tre svinbra forwards. Liksom. Nu räknar jag Kulusevski som forward också. Men, och, liksom, och så får de andra försvara bäst de kan. Liksom. Och det är absolut inte, vi är en dansk tränare, bara en sån sak. Så vi har liksom... Risken är ju att vi har tappat det Sverige är bra på, det som gjort Sverige liksom extra konkurrenskraftigt, och istället värderat saker som andra länder varit bättre på. Och återigen, vad talar för att vi ska bli bättre på de andra länderna på deras fotboll? Det kanske hade varit bättre att spela svensk fotboll och försöka bli bäst i världen på det. Där har vi styrkor som de andra inte har. Utan att veta, men det kan ju finnas en risk med spelarna som spelar en internationell fotboll i sina klubblag, i och med att de är så pass utspridda olika, att de inte vill komma tillbaka och spela en fotboll som förespråkas i Sverige då, om man raljerar Jan Andersson 4-4-2 och kanske lite mer klassiskt med längre bollar och sådär. Så absolut, det kommer ju med utmaningar. Och framförallt så ser man ju också liksom kommersialiseringen av fotbollen trycker ju också Sverige åt det här hållet. Alltså för alla vet ju det, liksom, vad jublar svenska fotbollsfans mest åt? Ja, men Malmö FF jublar åt att vinna SM-guld, alla andra jublar åt att sälja dyra spelare. För att man hoppas liksom att de här ekonomiska inkomsterna ska göra att man kan utveckla verksamheten och jaga ikapp det ekonomiska försprånget Malmö fått, som ju är helt avgörande för att de är så överlägsna. Men hur säljer man dyra spelare? Alltså, ja, men utvecklar man liksom en fysiskt stark mittback som är svinbra när han är 28 år? Det är inte särskilt lönsamt. Utvecklar en tekniskt skicklig 18-åring som du dessutom tidigt satt in liksom i all taktisk träning så att han liksom är en färdig produkt som du kan lyfta rakt in i en av världens bästa ligor. Då tjänar du som mest pengar. Så hela det ekonomiska systemet skapar incitament som gör att vi måste börja med tidig elitsatsning och tidig specialisering för att våra spelare, tidigare pratade man om att som fotbollsspelare är bäst när de är 28 år. Nu ska ju spelarna vara som bäst när de är 18 år, för då ska de vara som mest säljbara. Så vi har ju byggt ett system nu. Kapitalismen har byggt ett system inom världsidrotten, där, framförallt fotbollen, där det handlar om att få färdiga spelare klara så tidigt som möjligt för att 18-åringar är så högre värderade än 28-åringar. Vad beror det på då? Jo, men dels så älskar vi talang.
det finns ett talangsjuka inom idrotten brett liksom. Att vi älskar när det kommer en Endrick, vi är jättenyfikna när det kommer en Lucas Bergvall. Han måste få spela så här. Om han är en bättre spelare än om man konkurrerar med. Men han är 18, kommer bli hur bra som helst liksom. Så att vi älskar talanger och sen så har vi en skev världsbild där vi tror att liksom en utvecklingskurva är ser likadan ut. Mm. Att så här, om jag är här när jag är 18, då kommer jag vara här när jag är 28. Men om du tränat mycket, mycket mer än din kompis som är här när han är 18, då kanske du liksom planar ut, det finns en graf i boken nu det här, som visar att det faktiskt är så här. Då är risken att du planar ut och att du liksom har nått ditt tak utvecklingsmässigt tidigare bara. Att du är inte på väg att bli bättre fotbollsspelare, du har blivit färdig fotbollsspelare tidigare. Samtidigt som din polare som är lite sämre än 18, han kanske inte tränar lika mycket. Han kommer få mycket, mycket bättre utväxling på sin träning när han väl sätter igång där och kommer bli bättre än dig. Så vi ser liksom att de som tränar mycket tidigt, de planar ofta ut, och de som tränar lite mindre tidigt och specialiserar sig senare, de blir bättre på längre sikt. Nikola Vasic är jättebra nu. Ett exempel på det, att tröttnade, hittade tillbaka sen. Och du kan hitta mängder av exempel, och det finns exempel på alla vägar, och det finns liksom, du kommer kunna, om du har en tes så kommer du kunna hitta en spelare som bevisar den. För att det finns så många vägar in till elitfotbollen. Men det enda det bevisar är ju att vi måste hålla alla de vägarna öppna, snarare än att försöka göra en bara. Så är det. Jag förstår att man kanske inte läser allt. Har du fått någon kritik? Och det får man väl alltid vad man än gör. Någon tycker säkert att jag ställer fel frågor här. Men någon så tydlig kritik som visar på att men vänta, det stämmer faktiskt inte. Nej, alltså jag har väntat. Det är sån ångest jag hade veckan. Den här lanserades förra måndag. Jag hade sån jäkla ångest sista veckan. För man tänker bara, när liksom mina kollegor börjar läsa den och andra som skulle göra nyhetsmaterialet, så tänker man så här, fan om det finns något som jag tänker, om jag tänkt fel, fan, om det finns något som fäller alltihop liksom. 2 års arbete ner i papperskorgen. Men än så länge ingenting. Nej, för det kan ju finnas någon forskning som visar någonting annorlunda. Jag säger inte att det är så, men det här är liksom, om du läser det så är det inte så kontroversiella forskningsslutsatser, och de är extremt väl underbyggda, och idrottsforskningen är liksom överens. Det är liksom, tidigare har funnits en diskussion om liksom, vad är viktigast? Är det liksom dina anlag eller din fostran? Det har funnits en jättelång diskussion inom idrottsforskningen kring liksom, vad som är viktigast i fostran och idrott. Nu är man ganska överens om att det är en mix. Liksom. Man kan inte, men det har varit den historiska liksom, stora debatten. Just nu skulle jag säga att inom idrottsforskningen så finns det ingen stor debatt. Man är rörande överens. Det handlar bara om att få folk att kanske börja applicera det på sina satsningar. Ja. Exakt, och få folk att förstå att det här liksom, du får slutgissat inom idrotten nu. De här magkänslan som styrt idrotten så länge är liksom, det är dags att se till kunskap. Och det där är jättespännande också, för nu är ju liksom det hetaste ämnet selektering nu. Eller nivåanpassning som det nu heter då. Där det inte handlar framförallt om att selektera mellan olika lag, utan att du anpassar inom lagen då, så att de ligger längst fram, då ska de göra det här under träning, de ligger där. Och det är jättespännande, för att det finns ju, det låter ju logiskt och allt sånt där. Men dels finns det ingen forskningsbelägg för att det här är gynnsamt. Det finns ingen forskningsbelägg för att det inte är gynnsamt heller. Det är, liksom, det är svårt att forska på, det är dåligt forskat på. Ändå så rör sig hela idrotten nu blixtsnabbt åt det här hållet. Och det jag saknar också, nu, var det liksom, nu kommer det också långa inslag i liksom Sveriges Radio och sådär. Men det jag saknar hela tiden är liksom diskussionen återigen. Och så vad kan det finnas för negativa aspekter av det här? Ska vi inte prata om liksom de sociala eventuella följdeffekterna av att vi börjar dela in barn under träning och sådär också? Alltså, ibland känns det som när vuxna träffas och ska diskutera bra sätt att utveckla barn, så behandlar vi dem lite som om det är liksom äpplen. Här är de färdigmogna äpplena här, och så har vi de lite mindre mogna här. Men det här färdigmogna äpplet kanske bara idrottar för att det mindre mogna äpplet är med, för att de har sällskap ner från skolan, för att de alltid spelar spontanfotboll ihop. Vad händer om vi börjar dela upp dem under träningarna liksom? Alltså, det finns så många fler aspekter som man inte tar upp. Det kan ju också vara så att de som är, ja, men de som inte är lika långt fram i utvecklingen börjar ta kliv när de spelar mot dem som är lite längre fram, och så kanske man kan växeldra lite. Ja, och det finns ju jättemycket att vinna på det också det här liksom, det är motiverande att känna att du är duktig, det är motiverande, alltså, så att du kan ha jättestor fördel också om du är jätteduktig och spela med dem som är lite sämre. Det finns ju säkerligen också liksom intelligenta sätt att lösa det på. Men om du kan göra 20 mål per match i din 12-åringsserie så här, ja, men då är det jättelockande, men han måste spela en bättre spelare så här. Ja, men han är ju riktigt redan svinbra på att göra 20 mål per match liksom. Men ner på innermittfältet, ja, men den här veckan så ska du, eller den här matchen så ska du liksom sätta 10 pass ner i rad. Eller du ska göra 4 assist.
eller du ska liksom, alltså man kan ju bygga in andra saker som kanske utvecklar dig på lång sikt också och få fler verktyg istället för sådär, ah, han är längst i sin årskull och han springer snabbast och han skjuter hårdast upp på topp av vårt bästa lag och så tar vi med honom till Spanien och så möter vi Barcelona och ska visa hur bra han är liksom. Är det gynnsamt för honom? Jag vet inte, är det gynnsamt för de andra lagkamraterna? Jag vet inte. Hur påverkar det de andra om du liksom, alltså, det finns så många aspekter som man inte pratar om tycker jag. Nej. Det här skulle man kunna prata om i ett par timmar till. Ja. Det känns som vi skulle kunna sitta och ska vi ta en öl också. Ja. Försöker du avbryta det här nu? Vad är det här? Ja, det är precis kommit igång. Vi har tider att passa. Ja, men vi kan väl köra en del två. Ja. Du får skriva en uppföljare. Ja, får göra det, exakt. Så vann vi igen. Ja, det är klart. Patrik Bränning, stort tack för att du var med. Kul att ha dig här. Vi fortsätter gärna den här diskussionen. Ja, gör vi. Mm. Vi släcker kamerorna. Mm, det gör vi. Tack.